är alltså samarbete med LG och Huawei. A-data kommer ut med nya SSD-enheter och det är lite ett tecken på vad som kommer att ske under 2018. Det handlar om 3D TLC NAND. Nu har man äntligen fått fart på den här 3D NAND-tillverkningen och det betyder mer SSD-prestanda för pengarna. Det här är A-data SX8200 i deras XPG-serie. Med andra ord, en entusiast-prestanda-serie av minnesprodukter. Just den här M.2 SSD-enheten används av en SMI-kontrollerkrets och minneskapslarna som sitter där är alltså 3D TLC NAND. Vad betyder det då? Jo, för en konsument betyder att du kan få NAND-chip som tillverkas kostnadseffektivare när du räknar krona per gigabyte och du kan även faktiskt få prestandavinster. När vi ändå pratar om prestanda, vad kan då den här leverera? Upp till 3200 megabyte i sekund vid läsning, och upp till 1700 megabyte per sekund vid skrivning. Detta är ju prestanda som faktiskt kan mäta sig ganska väl med Samsungs 960 Evo-serie. Och det här är målsättningen för A-data, att leverera liknande prestanda som Samsungs bästsäljare men göra det till ett lägre pris. Så där har vi väl också riktmärket var man vill ligga. Prisnivåmässigt måste man nästan hamna där om man ska kunna konkurrera. Och det här gör då de nya 3D TLC NAND-kretsen möjligt. I övrigt så är det som ni ser en 1.2-enhet. Den kommer på 240, 480 eller 960 gigabyte och ska dyka upp med NVMe 1.3-stöd nu i slutet på februari. Prislapp osäker, men för A-datas skull så blir det då som sagt att lägga sig i konkurrenternas nivå och erbjuda mycket prestanda för kronan. Om du nu mot förmodan skulle tycka att 3,2 gigabyte per sekund är lite för klent, då ska du faktiskt kunna uppgradera och det har A-data löst här. Här har vi en server. En server med 36 M.3 SSD-enheter. De här jäklarna, de har alltså samma spesar som konsumentenheterna. 3,2 gigabyte per sekund i läsning av data. Så gör man så här, man trycker in den här. Så, 3,2 gigabyte. 6,4 GB och sen är det bara fortsätta. Skulle du köra alla de här i RAID 0 så skulle du i teorin kunna ligga på typ 100 GB per sekund. Vilket är ganska jäkla bananas. Nu hoppas jag inte att det är någon som köper en sån här server som är med dubbla Skylake-processorer och kör det i RAID 0 på alla de här SSD-enheterna. Men med 2 TB SSD-enheter och 36 av dem med den här prestandan, det blir ett rätt häftigt system. För att backa upp det så har man en IO-lösning som har upp till 300 gigabit per sekund i nätverksprestanda. Bra doningar, prislapp, inte en jäkla aning, men ganska häftigt. Tack för att du följer vår rapportering här från CES i Las Vegas. Glöm inte att hålla koll på nordichardware.se, vår Instagram och på Facebook/nordichardware. Vi ses!